Ja, nej, men som sagt, jag tror att de letade lite efter förra matchen, så tror jag att de fick söka och tänka om lite sina formationer. Dessutom så har de gjort på en. Så vi ser den målet. Jag ser Vilbergsmark som skjuter precis utanför efter att utspelarna. Och det är mål! Berg och så hittar han, och så är det Karlberg som kommer in i matchen och gör 1-1 med en backhand på ett elegant sätt. Ja, otroligt sevärd spelare, och jag blir fascinerad att han lyckas göra saker med andra sidan av bladet, för det bladet är så hookat så att det nästan är runt, men ändå lägger han en fin passning. Och ett ganska fint mål från Gustav Eurén, som vi undrade hur han skulle komma in i det här. Här kommer ett läge till 3-1. Här är Leander igen till Milsson. Den förlängda mållinjen. Till Dennis Andersson. Bort till sidan finns ett stål. Och så bort till sidan, och så är det ett volleymål. Och det blir ofta underskattade spelare som man kanske inte lägger till märke på samma sätt som många andra. Nej, och det är ju inget stort namn i den här besättningen jämfört med Östholm och Landver och övriga. Här har det skott. Gurki trycker den där bollen mot mål, lyckas inte med det här då. Och så är det, åh vilket mål! Kevin Björkström, Langer. Marcus Johansson är till Björkström igen. Marcus Johansson har, och där har vi ett skott, och sen är den bollen inne, och du får dina önskemål besannades, Kimmo, i det läget när Kim Nilsson gör 5-3. Är det Lind som får den på sig mer än att han läser situationen? Weissbach sparkar den vidare till Lind. Weissbach, och så hittar han till Benjamin Schild av alla som kliver fram och gör 6-3. Då Brandemark friläge, och så är det väl straff skulle jag säga. Han är inte bara skicklig med bollen, det är det som är så kul att se med honom. Han är ju en lirare och ett kraftpaket och ett löpfenomen i samma. Marcus Pejl är den som får förtroendet och ska visa på att han snurrar lite kring sin egen axel. Det har vi sett, någon variant tidigare, för att se om han vågar det. Tar sig framåt och han snurrar en, eller snurrar, han gör en golfsorro. Så kommer Weissmaskin, och då vet vi att det händer saker. Kim Nilsson. Sticker de in den, och så är det mål. Så trycker han här mot mål, och det där är en boll som går rakt i täck. Och vem gör målet om inte Oskar Bergsbacker först uppe? Nilsson. Här är Marcus Johansson igen. Kan man säga, har inte gett upp? Nej, och Marcus Johansson har inte gett upp. Oskar Weissbach tilldöms också matchens bästa spelare, vilket kanske inte var det svåraste beslutet. Och så blir det lite smågrupp igen framför Jon Hedlund. Och det gäller ju naturligtvis att, så att säga, pinka lite revir inför nästa match. Ja, men så är det ju. Det är ju ingen matchserie som är över på något sätt. 3-1 i matcher går att vända, även om det såklart ser tufft ut för Kalmarsund. Men Pixbo skaffar sig ett fint utgångsläge för framtiden här.